Men tjena allihopa och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på kanalen Gaming Sverige. Och idag tänkte jag inte mina, jag tänkte inte gå in i Nether, jag tänkte inte göra något dumt. Jag tänkte faktiskt börja bygga på mitt hus, som jag borde gjort från första början. Och det tänker Anton också göra. Döda! Och det ser vi där borta. Och jag tänkte faktiskt göra ett lite rundare hus, så jag har en liten ritning. Så jag tycker att vi återkommer när jag har gjort själva grunden så här då klart. Så ja, då kommer vi tillbaka. Ja men så, det blev lite stort så jag minskade lite så. Alltså den är ganska stor den här som ni ser. Men ja, och den är luften. Vad gör den här delfinen? Jag vet inte vad delfinen är på med. Jag menar. Så det jag tänker nu, det är att fylla den här massa jord. Så jag kommer tillbaka när jag fyllt den med lite jord. Så där då. I alla fall. Nu har jag kommit en liten bit. Här skiter jag ut för dig. För det här kommer bli så. Så jag har gjort lite så här nu. Det ska ju ner så här. Så att det ser naturligt ut som att det är ett berg så här. Så det blir fett nice. Men jag behöver påfyllning av jord. Och du sa att du hade lite. Ja, jag är på väg så fort jag kan. Under tiden så kratar jag en liten. Sen när jag behöver hugga och då är slut. Då ska jag fixa lite. Så att jag har råd till att ha pinnar här. Nej, jag hade inga pinnar. Så att jag har råd att... Jag kan inte prata. Göra en järnspade. För då går det mycket snabbare. Nu kommer jag med båten. Exakt från byn. Vad är det? Jag har häst nu. Det var inte så med. Ja, aj då. Vi hittar de här. Ja, vi var också med båten lite längre bort där. Och by the way, den här hästarmen och sadeln fick vi från templet till Nether. Men vi åkte med båten lite, sen hittade vi så här, eller du hittade en burbostad med hästar. Och vi hade ju det, så vi tog med hästar och det blev jättenice. Är du hemma nu? Hur kan din häst toppa? Två va? Eller tre? Tre block var det. Min kunde hoppa fyra block. Oj, nu kom det. Det går inte att flyga på den här server. Bara för att hoppa med hästen. Där. Tackar. Nej. Eller nej, inget. Nu sticker jag hem igen. Så, nu ska jag försöka på min farm. Så. Hej Anton, välkommen till inspelningen. Ja. Vad tycks? Nej, ät inte moroten. Människa. Jag är inte klar än, långa vägar. Ja, det är max. Ja, det är max. Men om jag inte ser det. Blind? Jag kanske är blind. Stackars dig. Då inte. Kanske jag inte ser att du nästan är... Det här kommer bli en stor kulle nu. Ja. Men vi återvänder, jag återkommer när det händer något mer intressant. Okej, nu är det faktiskt dags att hugga jord. Frågan är var? Ja, det får inte vara nära. Gå typ till byn, det är långt ifrån. Så långt, jag tar det här väldigt. Det är till och med en annan biom här. Biom? Vilket? Berg. Bakom mitt ställe. Bakom den skogen. Ja. Då ska jag hugga bort toppen på det berget så här. Och neråt. Och till slut kommer det här. Och det är ett så här berg mitt i vattnet typ. Nej. Eller... Ja, nice. Eller är det verkligen nice? Alltså. Ja, jag bara nice. Jag bara,
Det var jo, det er nice. Ja, men vi återkommer. Sorry för det blir väldigt mycket så här pauser, men så är det. Ja, så där är nu. Nu börjar det likna något faktiskt, om vi ställer oss på den här rimmelbron. Så där, det är något i alla fall. Där är det ganska lite kvar, men om vi simmar här. Hopp, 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 hopp. Om vi simmar här, så är det inte. Då är det ganska mycket kvar. Så det kommer typ bli under vattnet och grejer. Så jobbigt. Under vattnet och grejer, va? Och jag är överslut på jord, så nu måste jag göra lite olika. Let's go! Jag måste mina snar. Jag måste mina sand. Jag behöver dia. Jag behöver också dia. Ja, hur mycket dia har du? Just nu har jag 0 dias. Ja, men du har ju fullt. Men du har ju lite dia, och du har dia väl 10. 8, 10, 13. 13 dia sa jag. Jaha, 27. Alltså, det är sjukt. Men det är inte så lätt. Men jag vill ha... Jag har dias, men jag hittar dias. Jag vill, men jag hittar aldrig. Jag vill snarare hitta lapis. Jag vill hitta järn. Och dias. Järn borde jag också leta efter. Men det är inte så svårt att hitta. Nej, det är lätt. Ja. Jag vill också se. Jag har jättemycket. Redstone är ännu lättare. Ja, jag vill ha ännu mer. Eller... Ja, jag behöver ha jättemycket järn. Bara för att jag ska göra ett sånt här system. Nere från min far... Nerifrån min mine, en kista som skjuts upp, puttar ut alla saker från kistan. Sen åker det ett system så att allt sorteras till rätt kista. Och då kommer det bli nice. Hugga, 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 hugga. Ja, men. Nu ska jag också hugga taket här. Ja, sådär då. Nu är det bara att börja bygga igen. Oh, yeah. Mm. Oh! De är delfinerna, så jag tycker de är bra på att göra såhär volter och sånt. Men det är de. De är jättebra. Det gör det. Vänta här. Jag är snart klar med den sista våningen på min farm. Oj. Nej, jag sitter lite mat. Eller grisar. men det är ju mat. Jag vet, det är lite nackkonst. Och nu måste jag skaffa nya garnspadar. Vad är det att göra järn? Det var den sista våningen, tror jag. Jo, den sista. Jag tror att jag behöver skaffa mer solsand. Gå in i nedre då. Ja, men jag vet inte än om jag behöver. Jag gillar väl att äta frön. Får. Vete. Nej, vete. Vete. Jag tänkte vara här nu. Fan, jag var ett vete. Ah.
När dörrportalen kommer till. Ja. Men vi återkommer och så får vi se hur det ser ut sen. Jag ställde mig, jag sa här. Här. Jag är kursen så jag vet var jag stod, så här. Och så kommer jag klippa nu och så får ni se hur det ser ut sen när jag har gjort lite mer i alla fall. Mm. Ja, så vi återkommer. Här kommer. Och boom! Efter mycket omständigt skit. Så kolla. Nice ändå. Det blev fett nice. Lite fuskbygge. Om man kollar det här. Och så kollar det här. Men det är faktiskt en liten idé bara för jag tänkte ha så här. Här. Där det är här. Där jag inte har lagt så. Så tänkte jag ha glas. Och så en liten pool här. Så att jag kan simma ner i poolen. Sen är det så här glas ute i det riktiga havet. Som är under här. Och så här simmar en delfin. Inne i mitt område. Och det är lite träd där. Mysigt. Och så tänkte jag ha en lucka från poolen. Så att jag kan simma ut till mig här. Och rymma typ om det är nöd eller något. Så det är fett nice. Så om vi går upp här. Så ser vi lite kullen. Och där har en creeper sprängt. Det ska du laga. Ja, men det är inte det du har byggt. Nej, men det här har jag byggt i alla fall. Dörren. Den ska nog vara här. Eller där. Jag vet inte. Men, ja. Men, till nästa video så kommer jag nog spela lite off-cam. Bygga på det här. Så att det händer någonting. Så ja, där blir det nog allt för den här videon. Så glöm inte gilla, dela, kommentera, prenumerera. Så får ni ha det bättre än bäst. Hej då! Hej då! Hej då! Eller by the way. Först ska vi kolla på deras hus. Det blev som att vi skulle avsluta. Jag kom på, jag vill bara få visa vad ni har byggt också. Här är ditt hus då, Anton. Det är nice. Sen ska jag sticka till kokos. Ja, jag är inte just nu där. Nej, men jag kan ändå kolla. Det är farmen. Här då. Vart är din... du har gjort så under. Alltså, Ja. Är jag dör typ av i vattnet? Det är nice. Det är coolt. Det var, jag vet. Nej, okej. Men det där blir allt för den här videon. Glöm inte hela delen av kommentarer som jag har sagt. Hej då. Aiden, säg hej då. Ja, hej då. Hej då. Ja, hej då.